Hej, Dennis på NoClue FPV här. En gång har jag fått äran att testa en ny prototypram från Wondrous Drones. Tidigare har jag testat Butterfly. Följde den ramen från ritbordet till färdig produktionsram. Vart version 1, 2 och nummer 3 var den som kom ut på produktion. Helt underbar ram, fick mig att kunna flyga både stadigare, fortare. Helt enorm skillnad, gudomlig ram att flyga faktiskt. Vet att fler nu har börjat bygga på den, kommit ut på marknaden. Det jag ska få testa nu är en prototypram för freestyle. En Center Gravity ram. Det har jag fått då. En hel drös med delar. Påse med massa skruv. Distanser. Både i aluminium och kolfiber som ska vara stand-offsen också emellan. Armarna nu. Allihopa ser likadana ut. Riktigt bra. Går en arm sönder. Kan du byta bara en istället för att byta en hel bottenplatta. Känns bra för mig tycker jag. En del saker går sönder. Nedersta botten. Så tunt ut. På det sen kommer arm. Ny platta. Så det är alltså dubbla bottnar som håller ihop det. Batteriplattan och sen den övre kameraplattan. De här små bitarna emellan är ju då kommer sitta för att fästa kameran i. Det för mig tycker jag det känns lite bättre än den lilla plåtvästet som oftast brukar följa med till exempel 1177 och 1190 modellerna på Foxeer till exempel. Även många andra liknande modeller då. Men ibland har man råkat ut för att man får skakningar i bilden genom att kameran sitter inte fast. I de här sidostyckena kommer du kunna skruva fast den så att den är lika stadig med kolfibret som övriga ramen. Jag ska bygga ihop den här lite snabbt så får vi se hur den ser ut när den sitter ihop i ett stycke. Ja, så här ser den alltså ut. Wondrous Drones freestyle prototyp, första versionen. Här är sidostyckena för kameran. För fästpunkten, då har du oftast med både 1177 och 1190. De flesta av de liknande har ju samma centermutter. Jag har nu bygger den här med 20 mm spacers. Ramen är byggd så du kan ha 4N-äsken nedsänkt här i botten. Och har du då en äsk med inbyggd 5 volts bäck så kan du även då sänka ner spacerserna och få ner tyngdpunkten lite mer beroende på vad du har för batteri och liknande. Jag har ju ingen sån just nu då, så att jag kommer få köra lösa äskar. Då kommer jag behöva bygga med PDB och flight controller och alltihopa så det blir lite högre. Så jag kommer börja med det tills jag får tag på en 4N-äsk. Sen får jag bygga om den igen helt enkelt. Finns fler fästpunkter under till. VTXen kommer sitta jättebra bak. Du har extra strap för antennen. Kör du med pigtail eller liknande så har du ju en möjlighet att sätta fast antennen här bak upp till. Inga problem. Under till också, om du tänker att du sätter 4N-äsken här eller PDB om du vill ha den där nere, så
kommer det finnas sen att köpa till ett 3D-printad fäste eller en platta för att sätta under till för att skydda det du har nu. Så du slipper få in saker rätt in i ramen. Kolfibret känns ju... Det är i riktigt bra kvalitet faktiskt. Bra skärningar, inga lösa delar, inga konstiga gradningar, ingenting. Uppe på här sen kommer det finnas att köpa till den här ramen när den är klar. Det är 3D-printat fäste för både Session och troligtvis nästan garanterat för även för GoPro 3. Jag kommer bygga den här nu med lite annan setup. Kommer köra en F3 Deluxe med inbyggd OSD. En FR Sky XM Plus mini receiver. Ställbar VTX. Kommer bli Emax motorer. 2205, 2300. Kommer köras med lösa äskar den här gången. Kommer sitta ute på armarna. Istället för att sitta, för jag har ingen 4 igen just nu. Så att den kommer uppgraderas till det senare. 1190 kamera som jag fått ifrån RC-Tech. Så ja. Ska vi prova att bygga den här med allting till. Ska vi se hur den flyger sen. Återkommer. Tack så länge.